välkommen till Plugg efter plugget online. Idag är det algebra som gäller igen och jag tänkte att vi skulle kika lite grann på hur man löser ett sånt här problem med hjälp av att göra en ekvation. Och det är så här, om vi läser problemet så står det så här. Ida och Johanna och Evelina samlar på hockeybilder, typiskt då. Ida har 6 gånger så många bilder som Evelina och Johanna har 9 gånger så många bilder som Evelina. Tillsammans har de 224 bilder, men hur många bilder har Johanna? Och då är det så här att man ska titta lite grann på vem är det man jämför med. Då kan man säga att den som man liksom jämför med hela tiden, den har x stycken bilder. Och så utgår man därifrån. Först och främst, skriv upp vilka som det handlar om. Det handlar om Ida, det handlar om Johanna och det handlar om Evelina. Sådär, va? Och så tittar vi så här igen. Ida har 6 gånger så många bilder som Evelina. Johanna har 9 gånger så många bilder som Evelina. Det känns som att det är henne man jämför med. Då kallar vi att hon har x stycken bilder. Va? Och så var det att Ida hade 6 gånger så många bilder som henne. Då borde hon då ha 6x stycken bilder. 6 gånger så många som det där. Och Johanna hade ju 9 gånger så många bilder som Evelina. Man har fått upp förhållandet här mellan hur många bilder de har med tjejerna. Och så står det så här, tillsammans, det är plus då. Så hade de 224 stycken. Där har vi vår ekvation. Nu gäller det att lösa ekvationen. Och då kan vi förenkla och snygga till den först. 6x plus 9x plus 1x här va. 9 plus 6 är 15, det blir 16x här va. Är lika med 224. Men jag vill inte veta 16x, jag vill veta 1x. Och för att få fram 1x så får jag egentligen dela med 16 på bägge sidorna här. Då blir det 224 delat med 16. Och då blir 1x lika med 14. 1x, det var ju Evelina. Och det var inte riktigt det jag var ute efter. Det var ju faktiskt, frågan var ju hur många bilder har Johanna? Och hon hade ju 9x. Om jag då vet att 1x är 14 så är det ganska enkelt att kolla upp på 9x här. Så att Johanna, hon har ju då 9 gånger 14 som i sin tur är lika med 126. Där har vi svaret. Så många bilder har Johanna. Skulle vi vilja veta hur många Ida har, då tar vi 6 gånger 14. Skulle hon ha 84 bilder. Så kan man lösa en ekvation, lösa ett problem med hjälp av en ekvation. Tack så mycket!